U2s låt Pride är från plattan The Unforgettable Fire som släpptes 1984. The Edge är det som spelar gitarr och han spelar för övrigt keyboard i bandet också när han behöver det. Här hör man tydligt hans karaktäristiska sound och han spelar med ekot som är inställt på fjärdedels trioler. Jag kan visa här. Tempot går 1, 2, 3, 4, 1, 2. Och då går ekot på triolerna på fjärdedels trioler. Men så jag har slår, rytmen går 1, 2, 1, 2, så hinner det gå tre stycken ekoeffekter där på de här två slagen. 1, 2, då blir det da, ka, ka, ka. Ekot låter 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Fast tempot går dan, dan, dan. Det där får ni hitta. Leta rätt på er ekopedal eller vilken ekoeffekt ni har och ställa det så att ni får det på det där speciella sättet som man har ekot ställt på. Introt börjar med att han spelar flageoletter. Jag slår av ekot här så får ni lite, hör lite tydligare. På tolfte bandet på första och andra strängen. Sen på fjärde och femte strängen. På sjunde bandet. Och sen på tredje och fjärde strängen. Flageoletterna vet när de får till. Man bara lägger fingret på precis ovanpå bandet. Inte trycker ner. Utan lägger dem precis på bara. Då spelar man två gånger. Samtidigt som en gitarr ligger bakom där med ekon och spelar. Nöter på med den där handen som de där går samtidigt. Efter det så kommer man in på det här på riffet som ligger sen på hela versen och refrängen också. Jag tar visa greppet. Pekfingret på fjärde strängen, nionde bandet. Ringfingret, tredje strängen, elfte bandet. Och lillfingret på andra strängen, tolfte bandet. Ett kvintgrepp med oktaven. Och nu ska vi spela 16 delar här fram och tillbaka med präktrummet. Präktrummet. Trycker av ekot så att ni hör det tydligare. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. Sen ska vi släppa upp ringfingret så vi får den där effekten. Först spelar vi 1, 2, 3, 4. Och sen 1, 2. På tvåan släpper vi upp 3, 4. Det är de första två taktslagen, två pulsslagen i takten. 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. Och de två näst följande pulslagen, då är det 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. Sätter jag ihop dem där den hela takten så blir det alltså 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4
Så ligger ni alltså hela i början där på introt och hela versen och hela första refrängen. Och sen när man kommer till andra versen så kommer det lite andra ackorder, ska jag visa. Versen kommer ett B. Add fyra ackord kan man kalla det. Pekfingret på femte strängen andra bandet. Ringfingret tredje strängen fjärde bandet. Lillfingret på andra strängen fjärde bandet. Så spelar jag med plektrumet femte, tredje, andra, första, andra, tredje. Sen kommer basstonen E. På basen, den spelar inte vi. De ligger på det där och ligger kvar bara. Nu ska vi byta till ett A-add 9-ackord. Lös femte sträng. Kvinten där på andra bandet, fjärde strängen. Då har vi lillfingret på tredje strängens fjärde band.
Och sen spelar du på den lös första, lös andra. Och sen trycker jag ner långfingret där på andra strängens andra band. Så det blir... Okej, ta de två ackorden igen. Och det är andra versen. Sen kommer då refrängen och då spelar ni det här riffet som ni gjorde i början. Över refrängen och sen så kommer vi vidare till solot. Solot, då är jag ända uppe här sin 12:e bandet, så jag är alltså på 12:e, 13:e, 14:e, 15:e, 16:e bandet. Pekfingret, 17:e, på andra strängen är jag, 16:e, 17:e, 19:e. Spela fram och tillbaka på dem. Den fick du på 4 gånger, va? 1, 2, 3, 4. Och sen så tar jag grundtonen där B på tredje strängens 16:e band. Jag slår av ekot så blir det lite tydligare. 3 och 4 och... Den spelar vi 8 gånger. Med ekot så låter det 3 och 4. Okej. Efter solot så kommer ett litet mellanspel. De spelar. Jag är på fjärde strängens 9:e band och den tredje strängen till 11:e bandet. Spelar de 5 gånger. 1, 2, 3, 4, 5. Och sen så tar jag den och på, alltså fjärde strängens 9:e band igen där. Och sen så tar jag på tredje strängens 6:e band och spelar de 4 gånger. 1, 2, 3, 4. Och sen en genomgångston där, tonen E på tredje strängens 7:e band. Sen går jag upp och spelar den och tar högre upp, 12:e bandet och 14:e bandet på första strängen. Sen 12:e och sen så till 9:e bandet på första strängen. Och sen till 12:e på första där. Efter det där mellanspelet så kommer man tillbaka till versen och då plockar ni ackorden som gjorde på den här andra versen, den softare. Och sen kommer man tillbaka till refrängen. Och då kommer de här mellanspelsgitarren på igen. Den där. Och mycket mer än så där är det inte. Det räcker gott och väl det. Ta en del i taget nu och sätt den på rätt plats. Glöm inte bort att lyssna på originalet på The Edge fantastiska gitarrspel. Och spela till våran långsamma version och till play-along-versionen också. Lycka till!